Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog Elektra limblad Stena Recycling Byggakustik Skoghalsfolkets Hus Hockeytown Och Autohallen Husbilar Ja, legend på plats här, Conny Evensson, välkommen! Tack så mycket! Thomas Rundqvist, välkommen som vanligt! Tack så du ha! Conny, jag, jag frågar dig, för, du måste berätta det här. Du, jag såg dig första gången du spelade match själv, vi spelade i tröja nummer åtta i Färjestad på, på 60-70-talet. Ja. Varför 8? åtta? Nej, men jag hade det i, till och med när jag spelade i Viking. Vi låg ju också i högsta serien två år. Och sen för att Malmö fick nummer 14 som Tumba hade haft så att eh, jag ville ju ha nummer 8 <laughs> och det fick jag i så. Mm. Hur mycket ser du på ishockeyn idag? Jag ser nog eh, varenda omgång gör jag men det är mest eh, på tv. Man har ju blivit lite bekväm med, med jag tycker med ålderns rätt. Men jag var, var väl ute och tittade någon match också. Mm, ja, vad säger du om eh, spelet nu för tiden? Ja, om vi går in på, på det laget vi har här, så, så är det ju ett fantastiskt bra lag som spelar, tycker jag, en, en fartfylld, fin ishockey. Det gör de verkligen. Och sen är det ju två andra lag som jag tycker också spelar bra. Det är ju, Frölunda är ju säkra. De är tunga också. Och sen Luleå är ju den överraskningen tycker jag, som, som uh, spelar en väldigt fin hockey också. Tomas, du då, med lite grann generationen efter Conny här, vad säger du om hur det ser ut idag? Ja, det, det, det är ju som vi pratade om här tidigare, att det är ju mycket bygger ju på farten idag och killarna är ju otroligt vältränade och de har fått en mer individuellt anpassad träning också det bygger mycket på, på speed. Det, när vi spelade då, då byggde det kanske lite mer på lägre tempo, men ett Passningsspelet var betydligt viktigare och man hade kanske mycket tydligare riktlinjer kanske, jag vet inte. Men, men mm. vi hade väldigt mycket taktik och vi hade mycket alltså, riktlinjer som vi gick efter och hur vi skulle spela. Men vi får inte glömma bort att det är ju ett annat spel idag också tack vare att det är andra regler och det är is, alltså plan ser annorlunda ut. Det finns ingen redline offside idag. Ytterzonerna är större och så där. så det finns vissa parametrar som naturligtvis har gjort att hockeyn har förändrats. Vad säger du där Conny? Jag vet att du pratar, vi pratade lite höre här, mm. det med mittzon och kunna få göra en toppspel där genom på den tiden det var redline. Mm. Ja, på den tiden tränade vi väldigt mycket spelvändningar. Men jag förstår att det är svårare med det nu eftersom blålinjerna är mer åt mittlinjen. Så är det ju trängre där. Så nu bygger ju många på spelet att de ska över rödlinjen och så ner med den i kortsargen och så jobba därifrån. Men vi tränar ju väldigt mycket på spelvändningar i mittzon. gjorde vi. Och, och det var väldigt kul. Och jag tycker att den hockeyn, med, hockeyn ska vara ett spel. Det är väldigt viktigt för mig, och med passningar och så. Här. Men det är det ju nu också, men missförstå mig inte. Jag tror att det var ändå mer spel då. Mm. Själv här då, du, du har ju många säsonger här i Färjestad och lagkapten i tröja nummer 8 som jag sa. Sen klivde du direkt på det och bli I20-tränare också. Ja, det kommer du också ihåg. <laughs> jo, då jobbade jag samtidigt, jag jobbade på Bykosin här, ett oljeföretag, och hade båda delarna då, träna juniorlaget. Och sen när Olle flyttade till Tyskland så fick jag bli tränare för A laget då. Sen så byggde du det, det första guldlaget här, 81. Det var ju då, hockeyn var ju, började ju bli riktigt, riktigt stor. Det var då det liksom bröt igenom ordentligt här i stan. Ja, och det laget det är jag väldigt stolt över. En står ju här som, som var med då. Det var det yngsta laget som har vunnit SM. Det är jag nästan 100% säker på. De var ju, ja, Thomas är ju född 60, Lobo Ingman 61 och Thomas Sten 60. Ja, det var det absolut yngsta laget som har, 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 har vunnit SM. Och det första till Värmland, det var viktigt. Så att när någon frågar mig, vad är det roligaste Conny du har varit med om? Uh, så säger jag alltid att det var första året som Färjestad vann SM-titel. För det var också det första som gick till Värmland. Mm. För vi ska ju komma ihåg det att Värmland hade ju varit väldigt duktiga i ishockey i många år med Sterner i Forssaga och Nisse Nilsson och Lundvall i Bofors. Och vi har vunnit TV-pucken många år. Va? Och Grums var uppe och Viking var uppe. Så att eh, det, det var välförtjänt på något sätt. Det var ett annat sätt att bygga lag då också med tanke på att vi kanske ser dem klockan klockan fem på eftermiddagen, kanske lite senare också då. Och ja, det blir lite mindre tid att jobba med dem. Ja, så är det ju. Men vi hade rätt så långa träningspass på den tiden för vi spelade ju två matcher i veckan. Jag vet att på tisdagarna hade vi två timmars pass. Två gånger femtio körde vi. Ja, två gånger femtio ja. Spolat emellan och så körde vi va. Så att det var riktiga pass. Och sen på onsdag var det 50 minuter. Och då vet jag att Claes henrik Silver, som var en fantastisk spelare, han sa, de är värsta pass jag vet, Han hinner ju inte ut på isen en gång. Han ville träna mer. Mm. <laughs> Men det var på andra sidan då, så bytte inte spelarna lag lika mycket, så du hade samma killar att jobba med? Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Och, och sen så fick vi, ju, fick vi ju några spelare där som blev världsstjärnor också. Mm. Har Lyckner sa någon gång att Conny uh, Evensson, han, uh, han fick alla att tro att de bestämde, men det var ändå han som bestämde. <laughs> ja, det, ja, det tror jag jag gjorde, men, uh, men uh, var det så så var det väl bra. Men, men där har han, han, var, han var kapten när vi vann. Hur gammal var han då? Han, ja, han var ju uh, 24. Ja. 24, 25 år. Ja. Ja. 24. Mm. Men uh, Connys ledarstil då, Tomas, du som har haft Conny? Ja, nej, men det var ju fantastiskt och det, det, är ju, det säger ju alla som en gång har haft förmånen att få ha honom som, som coach och tränare att det, det är den bästa man har haft och det, Jag tror Connys styrka låg mycket i att han såg människan liksom och, och var ärlig jämt och kunde både ge konstruktiv kritik och, och beröm när det var befogat och kunde skilja lite grann på liksom kompiskapet men också visa vem som bestämde när det gällde. Och det är inte alla som klarar det. Många blir för mycket kompis och många kanske blir för mycket diktatorer. Men, men eh, jag tror din styrka var mycket det där att du, du kunde både och skilja på när det, när det var arbete och allvar och när det kanske var läge för ett skämt eller en, en fika ihop eller sådär. Men det har också förändrats det med ledarskap om vi tittar på den tiden. Du har ju skakat hand med många gamla ryssar, Tichonov var det här och då var det lite... Det var nog lite skräck i spelarna då. Ja, jag mötte ju Tichonov när han var förbundskapten i Ryssland då. Där var han ju så många år så. Och vi spelade på Johanneshov och Micke Andersson krockade med Kamenski Och som var deras absolut största stjärna just då. Så att eh, jag tror han bröt benet. Och då gjorde han det tecknet åt mig. Så att det kommer jag ihåg. Men han, när vi vann VM i, i Finland. Och det var ju sista gången som eh, Sovjet hade ett rent Sovjetiskt lag. Och då var ju Thomas med och var kapten. Då gratulerade han i alla fall. Det där var ju i början på, på 90-talet, runt 90. 90. ja. Och, då fick du ju plocka in några av de killarna som har bärt svenska hockeyfanan sen i en väldig massa år på andra sidan Atlanten. Jag tänker på Sundin, Lidström, ja. Forsberg. Ja, ja. Uh, Sundin, Sundin han... Uh, jag hade ju honom i två år där och han mm. var ju med och vann två VM-guld. Uh, en fantastisk spelare och kille. Och sen Lidström, han uh, debuterade ju där i, i Finland. Och sen året efter var det Peter Forsberg. Han var ju bara 18 år han. Vad tänkte du då när du gav honom chansen där? <här> Inga <här> problem! Nej, <här> det var så här att vi skulle spela en vänskapsmatch i, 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 i Moskva innan VM-turneringen. Och då tog vi ut Kurre vi tog ut Peter Forsberg för han har ju varit bra i, i elitserien. Och efter en period så gick jag till och han är given den killen. <laughs> så pass bra var han och det har han ju visat också. Det är det yngre då, Thomas, du var ju med då att få in det här yngre tillsammans med det äldre då, där hade ju Conny en roll. Ja, absolut. Nej, men det var ju, han vågade ju ge dem chansen tidigt och, och den, den gruppen med Lida, Sudden och, och Foppa, de där, de tävlade ju framförallt från första början. De ville ju vinna och de var beredda att betala priset för att bli en stor spelare också. Och det var ju inte bara talanger utan de var ju otroligt seriösa och, och, och la ju ner det jobbet som krävdes för att bli riktigt bra. Mm. Han hatar att förlora Forsberg. Ja, verkligen. Det har han ju visat i alla matcher vi har sett han i. Mm. Sen så var det Schweiz också då och, och två svängar där. Vad säger de om tiden i Schweiz då? Ja, för, första två åren när jag var där var ju helt fantastiska eftersom vi, vi vann ju ligan och SM, det heter ju SM där och Schweiziska mästerskapen, två år i rad. Så det, det var ju helt fantastiskt och hade ett bra lag också. Så det var med Kjelle Berglund bland annat som... Nej, med, alla andra svängen där, ja. men du hade med någon svensk som då som förlängde... Alltså jag hade att välja på, på om jag skulle flytta till Klåten eller till Lugano. Lugano. Lugano hade de största pengarna, men jag valde Klåten. Bara för att det, de hade värvat Anders Eldebrink mm. och Micke Johansson. Och vi fick ha två utländska spelare. Så det gjorde jag helt rätt i. Och Micke Johansson också, jag måste säga det, det är en fantastisk underskattad spelare. Han, han var bra Vad säger om de här djurgårdarna det är då som Berglund och Johansson som vi pratar om här? Ja men det var ju bra hockeyspelare naturligtvis. Och den, under den tiden så var ju djurgården väldigt bra också så de kom ju från... Eh, jag var, vad ska man säga, bra skolade, liksom kunde spela åt bägge håll och tog ansvar och så vidare. Så att, eh, eh, nej, de, de var bra. Mm. Och en väldigt, väldigt annorlunda där nere i Schweiz samma mot Sverige? In, inte så, inte så som man kan tro. Eh, Sverige är ett, eh, ett hockeyland där de tränar. De var väldigt eh, måna om att få träna och hårt också. Så att det var man ju riktig proffstränare. Det var de ju lediga va. Det var mitt första gång jag kom till ett lag som de, de, de var lediga. Så jag kunde träna med. Så att då tränade vi ju två gånger per dag. Och, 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 och det var ett sätt också för att annars de får de ju inte bara gå in för våg. En hockeyspelare heller. Så att... Nej, men de, de... Jag förstod att de skulle bli bra. De är bra nu också. Du fick ju vinna där nere och då hade du vunnit här också då. Att före var det stor skillnad, är det är klart att vinna här i Värmland är väl nummer ett. Ja, det, det var lite olika tidsepåker också i och för sig. Ja. Men, men det, det det var ju det var ju väldigt mycket mycket supportrar som, som var såg matcherna nere. det nere. Vi hade en halv då som tog 8 500. Det var ju Knökfullt hela tiden. Sen så var det ju Frölunda för det också där och där hade du några sejourer där och det du blev årets göteborgare också till och med. Ja. 0-3 där, tungt. Ja, jag, ty jag tyckte att eh, en sån där titel ska inte en hockeytränare ha utan det skulle hela laget ha va. Så att eh, det, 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 tog, det tog mig lite hårt faktiskt det där. jag, jag gjorde det faktiskt. Men eh, det, det var ju bara att gå och hämta det där. Och så att eh, det är väl någonting som jag har ett minne av för livet. Tufft för den andra, tufft för dig Thomas att se Conny i Frölunda spås. Ja, det är klart att den eh, ville väl vi ha det i spås under den tiden kanske. Men samtidigt så är det ju, det blir ju mer och mer under den här tiden. Så ska ni vara medvetna om också att det blir ju mer och mer ett yrke. Och... och Ibland så får man ju dyka upp där jobben finns så att säga. Och sen äh, så kommer ju ekonomi och allt sånt där också in i bilden naturligtvis. Men, men äh, det är ju så, det, det var ju en tid där saker och ting förändrades lite grann. Mm -hmm. Sen så, ja du lyfte ju upp Frölunda i, i högsta serien, elitserien som det hette. Då, där, då var det, det rock'n'roll, jag misstänker ja. ja, det var det faktiskt. De hade ju legat där, jag tror, jag tror det var en fem, sex år. I division ett som det hette då va. Och eh, första året, jag, jag var ju där i två år då. Första året så, så fick vi stryk i, i finalen där. Och eh, sen andra året då gick vi upp. Och sen flyttade jag hem till Kasa tillbaka. Så jag har ju varit ute och flyttat tillbaka väldigt ofta. Uppdraget slutfört. Ja, men nej men, <laughs> nej men på något sätt har det blivit så va? Ja. Eh, Och sen kom jag ju tillbaka till Göteborg igen då. Men och då var... fick du vinna guldet. Ja, och det var ju på 2000-talet, det är ju det vi är nu va. <laughs> ja, det var väl 2003, det var, var spelade sådär som du, från tiden som du kommer ihåg speciellt eller? Ja, exempel Henke Lundqvist kom ju fram då va? och hans broder Joel. Mm. Eh, och sen, ej, vi, hade, vi hade väldigt bra. Niklas Andersson. Niklas Andersson, han var ju väldigt ung och, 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 och fruktansvärt bra. Och sen eh, Sundin på backen och Magnus Johansson, jag glömmer många va. Men, och, och Jonas Jonsson var min kapten då, mm. Mm. Ifrån, uh, ifrån Brynäs. För det var ju väl så lite grann att ekonomin var inte så här jättebra i Frölunda jämt så, där, så att man fick ju satsa på de yngre då när du var med och det var ja. ju Henka, det var ju dragkedjan och det här, de här, här. killarna ja, det. det var ju då den nya storhetstiden eh, när du ja. var det svårt att göra om chansen där, i backspegeln så är det ja. inte det. Nej, det, det var inte svårt. Kanberg var ju väldigt bra och så... Eh, vad heter han? finn Kahnbeck, Ka ja, kom ju fram då också. Ja. Patrik, han, han var göteborgare ja, äkta också. Eh, så att eh, det var, det var många, många unga fina spelare som kom fram. Ett, ett, med också, eh, som spelar med, med Joel och, och, och Karn, Eller Karnberg, Karnberg. Ja, Du ser, jag glömmer namnen. Ja, men det, det är ju rätt så många spelare där som du har haft genom ja, åren. Att får vara vinnare på två ställen så där, det, det, det är inte det är inte vanligt. Nej, Eller var inte vanligt. nej, men det säger väl lite grann. Alltså också utbilda spelare, få unga spelare att växa och, och, och bli storspelare och liksom eh, en del eh, coacher vill ju ha ett färdigt lag och bara gå in och coacha i stort sett. En del kan ta unga talanger och, och forma dem och utbilda dem till storspelare och, och bli framgångsrika också. Och, och, ja. Conny, du var väl aldrig rädd för att liksom ta ett lag där det var yngre, kanske lite orutimer, orutinerade, men mm. du kunde också utbilda dem till att, att bli den spelare som man ville. Tycker du det var roligt att ha sådana här yngre killar också då, som du fick ja. lägga handen vid? Ja, ja. Det, alltså, jag tycker det är så här, att ett lag som är, är lite old, till åldern kommer bara, de kan bli bekväma om, om det är många som är i den åldersspannet. Mm. Därför måste det komma yngre in och visa dem på träningen så här att nej, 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 jag vill vara med va. Det är det det bygger på och det, det byggde jag hela tiden på. Mm, och då blir du alltså årets göteborgare där också. Det, det det, jag måste komma tillbaka till, det är ja. märkligt, en värmlänning som blir det. Men ja. och jag har ju varit i Skandinavien var jättemånga gånger och när det är drag där inne då är det drag och det var drag då. Ja, det var det. Det, den säsongen var det ju, det, det var ju 11 800 i, i snitt det året. Så att då, då blir det automatiskt drag. Det ja, det är det. Nej, 12 000. 42 är det fullt. Mm. Och sen så kom du, du var tillbaka i Färjestad som lite rådgivare och du var till Frölunda som rådgivare. Där du var med lite grann på kant och höll på med hockeyn ändå i många år efter, efter den här Frölunda-stationen. Ja, jag var ju med i Färjestads styrelse i, vad var det, tio år nästan tror jag. Mm. Så det har jag varit. Mm. Ja, vad, vad säger du här nu då om uh, framtiden för ishockeyn här nu då, uh, där vi står idag? Ja men uh, ishockeyn kommer alltid ha en ljus framtid för uh, det är en fantastisk sport alltså. Det är ju så mycket folk och en, en are, arena uh, sport va. Där det är det inomhus nu, du vet vad skillnaden är på för <laughs> om och händerna och eh, Så att eh, nej, ishockeyn kommer att och, och, och vara i framkant på svensk idrott alla år framöver, det tror jag. De, de får vara observanta bara så att inte det här med hjärnskakningar och eh, eh, skador där gör att föräldrarna tycker att de inte vill lämna sina barn till eh, hockeyutbildning. Det tror jag är farligt i framtiden. Vad mm. alltså, säger du där Thomas? Ja, nej jag håller med. Det, det visar väl alla studier nu också att det är färre som äh, börjar att spela hockey. Och det är klart att det är ju ett orosmoln äh, som blossar upp. Och sen också att den här, äh, det får inte bli för svårt att komma till liksom och spela. Jag menar när vi växte upp, det fanns ju isbanor eh, i vart och vartannat kvarter. Eh, idag krävs det en ishall i stort sett och mm. det är inte alla som har tillgång till det i närheten heller. Och, så att det, det är ju lite sånt där, men, men att jag håller med Conny också, det kommer ju fortfarande i all framtid att vara en väldigt stor eh, sport naturligtvis. Du fick ju spela dem med eh... För Sterner. det var ju lite speciellt när Arne Strömberg kom och ni tog upp Färjestad i, i högsta, högsta ligan. Ja, nej men det, det var kul. Jag har många minnen av när Sterner var ute på isen. Det var ett par play vet jag när Per Bäckman spelade med han. Per Bäckman som var också tränare. Och, och Per stod med klubban framför målet i, i klubban i isen och Sterner spelade ju in pucken som tog på klubbladet. men han, han var inte beredd så han tappade klubban. Mm. <laughs> han Hårda pass! Kände, han kände inte till Sterner riktigt då. Mm. Men det lärde han sig snabbt. Så han, han var ju fantastisk. Mm. Men Det är ju det är också en sån där grej att ta upp i SHL. Eller Elitserien då, eller Division 1 till och med så länge sedan. Och sen får få vinna första guldet också då, 81. Ja. Ja men det, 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 var, det var fantastiskt att, att få göra det för jag tycker att jag tycker att både Karlstad och framförallt också Värmland, för hockeyn har ju varit stor i Värmland i alla år. Vet, vi vet, vann ju TV-pucken redan 1958 var det, 59. Så att det, det var kul. Sen vann vi ju 86 också, va? 85, 85? 86. 86 var det. Ja. Och sen så då VM-gulden då, vad man spelade spelade sådär från den här generationerna, om vi börjar med 70-talsgenerationerna, 60-70, det är det nu. Ja, Sterner var ju, var ju... Min första idol. Ja, men han var ju den stora stjärnan naturligtvis. Men eh, jag, jag hade ju en, en spelande tränare när jag flyttade till Karlstad 66 som hette Acke Andersson, Skellefteå. Som... Eh, jag måste säga, jag tror att det är den bästa tränare jag har haft. Han var spelande tränare. Det var en, ett sånt gå i och... och, och han tar om för oss så mycket fina idéer som jag hade nytta av resten av min hockeykarriär sen. Så det, det, det... En, en tänker inte på att det behöver inte, han behöver inte hitta Arne Strömberg va. Jag hade ju honom i fem år också. Mm. Så att jag fick ju reda på allt vad, vad det innebär ute med teckningar och, <laughs> och allting. En professor i sig? Ja, en professor i sig och han var duktig Arne och mycket sådär Men det var under tiden där Nicke Johansson och Sterne var med och så där vet du. De lyssnade inte så mycket på genomgångarna på den tiden. <laughs> 80-talet, Sandra, och Thomas och då är Håkan Lo, bengt och Gustafsson, det är många då också. Ja. Men då kom det ju en generation som var väldigt intresserade och blev riktigt bra alltså. Som hockeyspelare själva va. Mm. Så att de, de, tränar ju, de tränar ju. Så det behöver du nästan inte säga till. De körde stenhårt. Så är det många som har blivit blivit tränare själva efter det här jag tänker på, det är ju fortfarande sådana som är aktiva som, om vi säger sådana som har varit då, så alltså är det ju Lyckner, Bäckman med mera, med mera, Leif Carlton, du, du kan fortsätta Peter länge, Andersson. Peter Andersson, ja. du kan hålla på rätt länge, men sen så har du Tommy Samuelsson, han spelar fortfarande, eller är tränare fortfarande? Ja, ja visst, nej, det är många som jag har haft som har blivit tränare, jag tror att de resonerar så här, kunde Conny bli tränare, då kan jag bli, så att alla har blivit bli tränare nästan. <laughs> Kommer Thomas. <laughs> nej, de har fått en bra skolning och ett bra... De har ett bra Alltså medskick, tror jag. Och, nej, men det är väl lite som Conny sa också, att den generationen, vi levde ju hockey. Mm. Det fanns ju mm. inget annat för oss. Och sen har då några fortsatt sin bana som coacher då istället. Och då är det är klart att de har haft mycket, mycket med sig. Mm. Sen 90-talet, då, då var det Forsberg, Sundin och Lidström, då, det gänget. Ja, det var en, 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 en fin generation som kom fram. Och jag hade ju turen då och var precis där då. Sen så alltså på 2000-talet, jag tänker på Göteborgs favoriter där, som om du pratar om Carnbäck här och Bröderna Lundqvist. Men jag skulle vilja säga Jörgen Pettersson också. Ja, just det. Men han var väl inte med så, han var väl så pass till åldern kommer så han var inte med många år inte. Det var han inte. Och så Kristin Kjellgren och Peter Gustavsson, det var ju också en fin kedja. Mm. Okej, okay, jag, jag tycker det är trevligt att få prata om gamla minnen här. Men du, du ser alltså någon match, ett par matcher i veckan i alla fall? Ja, på tv ser jag alla matcher som Färjestad spelar. Mm. Det gör jag och, och, och några till också. Mm. Så att det är hjärtat finns kvar. Hjärtat mer i Färjestad än i Frölunda? Ja, det är det. Det är det absolut. Jag bor ju här. <laughs> Och är härifrån. Ja, ja nästan. Du varit med om när det där startade upp allt upp alltihopa också? Ja, i stort sett. Ja, det var väl 56 de startade hockeysektionen. Ja, men det där började hända lite. Ja, jag, jag skojar med det. Men så. varför säger du så många att Conny är en bra tränare? Han får med sig spelare. Pratar man om Djurgården, Det gör det ibland med Källeberg? Ja, man Jönsson göra bäst, som har Vad gjorde du med dem? Nej, jag, jag, jag var med själv. Visst. I, I stort sett alltså. Så att det, det är är svårt att prata om vettu. Jag förstår det, men de såg ju när du blir riktigt förbannad ja, ibland åra, också. Ja, det kan man de ha sett. <laughs> när det var befogat. Ja. ja, men det var välkänt och svarta ögonen. Ja, men han var inte förbannad jämt. Han kunde skratta också, han kunde ge en klapp på axeln när det var befogat. Mm. Och det tror jag är viktigt att man är liksom ärlig och att man också är tydlig med vad man, vad man vill. Jag vet ju snacket, en, det här ska du tänka på, det här, det här är du bra på liksom, men mm. kanske inte så mycket av det här. Att den, då tar man ju det. Och sen att man också, jag vet ju spelare som fick en annan roll kanske. Jag vet att Masken brukar ta upp det som kom som var... Lite, Anders Masken Karlsson. Ja, som var lite firad poänggörare och så. Men just i VM 91 då, så fanns det inte plats för han i någon offensiv lina utan han skulle få en defensiv. Men efter samtalet med Conny så kände han ju sig som den viktigaste spelaren i laget och tog den rollen på ett bra sätt. Alltså det beror ju på hur, hur man mm. framför saker och ting också. Då. Mm. Mm. Har, du, har du skällt ut lagen någon gång riktigt ordentligt eller har det hänt? Ja, Nej, men, ja, men någon gång när man inte har gjort rätt ifrån sig, då vill man ju ha någonting motivering. Vad är det som händer? Och det är arbetsinsatsen vi pratar om. Ja, visst. Ja, och koncentrationen. Så att det har man gjort naturligtvis, men det ingår i jobbet det också faktiskt. Och då... Blir man nästan elak helt plötsligt. <laughs> Vilka vinner guld nu då här i år? Det är, det, som vi pratade om tidigare så finns det ju några lag som ligger längst fram. Va, va, vad tänker du där? Ja, det, det kommer att stå mellan Färjestad, Luleå och Frölunda. Pennerborn är huvudtränare. Han har också en liten historia från Fryksdalen som, som du har. verkar vara lika ja, lite, lite lugn som dig. Ja, det hoppas jag han. Han är, är från uh, Köping. Köping ifrån början, men uh, vi kan ta in honom i Värmland Det. nu. <laughs> Det blir bra. Stort tack för att du tog dig tid. <laughs> tack, tack. Tack så bra. LIMTSPORTS Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog Elektra limblad Stena Recycling Byggakustik Skoghalls Hus Hockeytown Och Autohallen Huspilar.